vecka så är det ju ganska många personer och det är lite det som Anna förklarar innan. Vi har ju byggts på efterhand. Det började med att Anna och jag satt och tog en kaffe och så här, ska vi inte göra den här jävla konferensen som vi har pratat om nu liksom? Jo, det gör vi. Nu gör vi det. Och så pratar vi med Kristin. Du som kan det här med att bygga konferensprogram, ska vi inte göra det? Självklart, det är ju inga konstigheter. Man gör det bara liksom. Så säger folk bra saker så här. För någon så här, kanske det var 3-4 veckor sedan, då började jag då arrangörs-Emma här och jag undrar liksom, kommer det här verkligen att funka? Men då samlades alla de här geek-krafterna och helt plötsligt bara, Sandra gjorde webben, Hanna fixar lokal och Caroline hon fixar massa goodiebags, alltså det är bara, helt plötsligt föll allting på plats. Och här står vi idag och har gjort värsta grymma konferensen och fått riktigt bra media till lite bevakning på det, så att imorgon har vi ett uppslag i HD. Typ sidan 4-5. Tack för Sandra där nere. HD.se har genom Tove hårdbevakat det här live också. Och Sydsvenskan är inte sämre än att de följer upp med en liten artikel också. Kanske syns det på fler ställen med. Har vi något mer att säga nu innan terrassen? Nej, nu har vi inget mer att säga. Tack, tack, tack!